Det bästa med en sån här dag, det är nog att få åka skridskor och bara göra det man känner för. Ja, jag heter Birgitta Sjödin och jobbar på 3-mastaren på Kannevägsskolan i Tynnered som specialpedagog. Ja, idag är vi här för att åka skridskor. 85% av våra barn har rötter i andra länder och där har man inte den vanan att åka skridskor. Vi är väldigt glada idag också att Länsförsäkringar har hjälpt oss att genomföra den här dagen. Ja, vi startar en hälsovecka idag. Alltså i vår grundskoleplan i Västra Göteborg där är det en rubrik som heter Lika chans, lika möjlighet. Vilket vi tycker är viktigt. Att alla barn oavsett var man bor och har för förutsättningar, att man får samma utbildning. Det var som en elev sa i skolan igår att hälsa för mig det är att må bra. Och bara att man väcker den frågan. Det tror jag är jätteviktigt och visst påverkar det undervisningen, men sen måste vi ju tillsammans också få med föräldrarna och ja, det blir ringa på vattnet. Det är kul att åka skridskor. Det svåraste är att åka skridskor är att hålla balansen. Många visste inte vad en skridsko är och det har varit fantastiskt att se deras. Ja, de ger sig ut fastän de känner att det är halt.